Tjena. Peter. Olaf. Eller vad du heter. Nu är jag stum igen som vanligt. Mekonomen söker anställda, skriver han. Mekonomen söker anställda. Ja, det är en trevlig plats vi har varit på förr. Ja. Jag ska säga dig, vi har varit där många gånger fast det har alltid misslyckats. Vilket har misslyckats? Ja, just det. Vi behöver inte säga att vi är i tjänst nu. För att vi är fortfarande i utbildning, så vi har direkt inte ens tillgång till polisbilar. Så det är omöjligt för oss att kunna komma någonstans. Exakt. Så det är ett problem. Ja, ett litet problem, ja. Och just. Vi får använda våra egna bilar. Just det, ja. Fan också. Vi får vara inne och hålla koll på polisstationen idag. Ja, vi får använda våra egna bilar i så fall. Tänk om vi råkar stöka ner hela polisstationen. Man måste hamburgare och shit här inne. Ja, vi har så här chipspåsar överallt. Öppna. Jag ska bara ta bort namnbrickan. Du, vänta, du kan stanna här. Shit också. Tjena Theo. Jo, jag mår superbra idag. Jag är lite seg bara, men det är... Jaha. Nej, men jag tycker det här är ganska coolt ändå att vara polis. Vad tycker du? Jo. Hur funkar det? Hur går det här? Vad fan kom han in här nu? Du som glömde låsa. Vad i helvete? Ja. Vad i helvete? Vågar man gå och sätta på sig en riktig polisväst? Nej, det skulle inte vara så jättebra. Nej, jag tror vi skulle få sparken direkt. Då blir vi på en taxichaufför. Jag är fett hungrig alltså. Jag är inte hungrig alls. Aha, nej. Inte jag faktiskt heller. Jag kom på det nu. Ja. Jag behöver inte vara kopplad till... Vad heter det? Radion. Radion, varför inte? För den har ingen användning med dem. Om någon ringer in till oss, då ringer de via telefon. De ringer inte in via radion. Det är bara våra kollegor som håller i radion. Ja, just det. Ja, det är vi som är kollegor. Nej, ambulanserna också. För de är också inne i 112. Ja, just det. Ja. Så ambulanserna håller ju också brandmännen också. Ja, då går vi ut där då. Vi får hålla och ordningsvakt. Hallå? Hallå? Tjena. Hallå? Söker ni anställda? Helvete, vad hände med din röst? USA? Ja. Jo, men jag vill ha... Jag vet inte. Nej, inte vi heller. Vi planerar att gå ut på ordningsvakt. Ordningsvakt. Vart är tunnelbanan? Vad gör? Pia, brorsan.
Vi får gå in på tunnelbanan och hålla koll. ST3, bror. Efter... Vad fan det är pratar... polis. Vad fan pratar du? Nej, men ja. Jag har ingen aning om vad han pratar om. Vad gör du här, mekanomen? Skulle du bli arg om jag slår ner dig i klö? Ja, nej, alltså... Hallå? Ja, va? Ska ni inte arrestera mig? Varför det? Du, jag är väl här inne, eller? Det får väl alla vara, eller? Ja. Ja, det är väl ingen... Det är ingen chef kvar här, så... Det är party. Vi är bara på utbildning, vi kan inte... Vi kan inte direkt arrestera någon. Nej, vi... Utan tillåtelse. Nej. Jo, men det... Jo. Va? Okej. Men då vet jag en grej man kan göra då. Men det är att... Aj! Men vad fan? Det är att ta ut dig härifrån faktiskt. Ja. Ja, men det kan vi göra. Kanske svårt att gå ut också. Du, Peter. Gå runt. Har jag kvar det där eller? Bra, nu är den låst. Här måste vi också låsa. Här ska också inte någon spränga in som en kalanka. Och gå till och reparera bilar, eller? Ja. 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 Jag får prova här. Prova vad? Prova. Nej, vi kan ju inte göra något sånt, du vet. Nej. Nej. Vi kan inte ens ta ut bilar, vet du. Jaha, är ni inte högt uppsatta? Nej, det är det vi utbildning fortfarande. Ja, men det är ju lugnt. Vad tog Peter vägen? Ja, vi sprang ifrån va? Ja, jag märkte det. Jag ringer den jävla idioten. Hallå? Var fan tog du vägen? Jag är precis här! Jaha, där är du. Okej, vad bra. Jag såg det hela tiden. Helvete. Mm. Ja, han håller på och leker att vi ska försöka ta han. Mm. Eller någonting. Ja. Han håller på och slår folk här framför polisstation. Och leker tuff. Vi kan inte ens få ut en jävla polisbil. Och stoppa han. Och Sven doesn't give a shit. Mm. Hur funkar med dem? Jag blir fan... Nej men för helvete, vad gör du nu? Oj. Det är sånt som går. Ja, vi övar på varandra, det är det enda vi kan göra just nu. Ja. Mm. Nej, men vad fan ska vi göra här? Vi tar egna bilar och åker runt med dem. Vi gör så här. Vi går off. Vi
Vi går och handlar kläder. Vi kan inte ha taxikostymerna på oss. Vi får fixa riktiga kläder. Olika också. De här kläderna funkar väl bra. Nej, jag ska ha en Hawaii-skjorta. Det ja, passar ska... Peter och Olaf. Ska du redan gå ut? Hur känns det? Det gick fort. Men vi har... vi kan inte göra ett piss! Men öppnat. Jag vet inte hur de tänkte när de inte är inne. Egentligen så är det att de vi ville... ska vänta tills... De ville att vi skulle vara inne ganska ofta. Det ja. Är de inne ganska ofta? Nej. Ja, kanske oftare än oss, men ja. Inte nu då. Nej. Jag ska byta kläder. Jag ska byta. Jag ska ha mina vanliga kläder. Sen ska jag gå och fixa nya. Sådär. Det här var min första taxi-outfit. Det här var min första. Ja då, taxi-outfit. Titta väskan. What the fuck. Nu ska jag ut härifrån. Nej, det känns. Åkt ut. Ja, det är lagt. Jaha, just det. Där är ju de här jävla. Skönt. Slipper man kontakter med idioten. Alltså, Raider, tack så jättemycket för Raider. Ja, det var med f... Mm. Du ska också höra. Jag gick precis ur tjänst och någon ringer mig precis efter. Jo, det mår ju jättebra. Jag är dock lite seg bara. Med macka. Han nekade samtalet. Vad bra att han nekade samtalet. Ser du att jag har hål i kläderna? Ja, jag märker det. Helvete. Vet du vad jag gjorde för rolig grej? Jag gick i tjänst och 2 minuter senare gick jag ut i tjänst. För det är ingen här. Har inte du din motorcykel? Nej, den är ju fast där inne. Men gå och hämta den då. Men är ju fast inne i polisstationen, jag kan inte få ut den. Men det... Helvete. Hur mår du själv då? Error. Här. Nej. Nej. Får du inte ut den här? Nej. Då är den ju inte här. Ja, jag vet inte. Jag har testat. Ja, jag har ingen bil här. Ja, men akta bakluckan. Fan! Och helvete! Vem fan tutade på? Ja, men akta bakluckan. Den är ju snart död den här bilen. Red line. Jag åkte red line. Du med ditt jävla bensinskaft alltså. Du har bensinskaftet vet du. Jag glömde bilbältet som vanligt.
Kolla på gårdagens video då. Jag liveade igår med. Och så skickar han också den i chatten. Hur rolig är det? Hur rolig? Går det bra, Peter, eller? Det är väldigt många inne idag. Alltså, jag har inte sett en enda jävel. Det är lugnt. Men Peter, vad i helvete står vi här och lallar? Du har blivit stum, vet du? I helvete. Ska vi hämta honom då eller? Oh, yeah. Nej, han kom in i polisstationen. Han får ta med fan och klara sig själv. Okej. Så är det för alla ännu. Roligt är att jag ser fortfarande din ikon på kartan när polis märker. Du men. Nu kommer jag ju på, nu ska vi ändra kläder ju. Ja, det var ju roligt. Rakt över. Oh. Exakt! Vi är ju två idioter. Vi gör så här, lite roligt här. Måste ha en hatt. Nu ser det. En hjälm ska jag ha. Den ska vi ha.
Jag älskar när ambulansen låter överallt, men det är ju inte någon annan som behöver räddas. Peter! Jag har tagit in motorcykeln här i affären. Vad har jag på ryggsäcken? Är det någonting? Vänta. Polis står på den. Ja, det fungerar. Det Funkar. passar att jag har kläderna i på där. Det passar ju för fan ju. Ja. Alltså, vad är det som... Jag har en plan faktiskt. Vi åker efter ambulansen. Alltså, hur är du klar snart eller? Ursäkta att det blinkar inne. Du Peter. Det står en Discord här. Jag vill den om ni vill vara med och spela. Du Peter, det står en Discord här. Ja, men det är bara om de nya kommer in. Ja, jag vet. In och spela. Jag hämtar min bil. Vi åker efter. Det var någon kille med kniv som spöade den där grabben. Hallå? Ja, vad säger ni? Det var någon kille med kniv som typ spöade den där beskriva grabben. Han mer? Vad var han klädd? Han åkte i en Nissan. En driftbil. Eller vem om det var en Nissan. Vilket håll? Jag menar, om ni bara ser Nissan här ute så då får ni se. Men mår du? Då så stoppar vi han. Nej, jag mår bra. Ja, ni får bra. Göra det. Skönt. Han knivhugg aldrig mig. Jag bara låtsades för att han inte skulle döda mig. Ja, det var ju skönt. Uff. Ja. Ja. Tekniskt sett är ju skift nu, men... Jag vill bara säga den där jävla fucking ambulansen där. Han är fan korrupt. Ni borde fan arrestera han. Han sa att min hoj var ful och han sa att jag luktade piss och allting. Ni borde fan arrestera han. Det finns en annan korrupt människa, det är ju med ekonom. Han kom in i polisstation och håller på att jävlas. Och hoppar på våra datorer och allt möjligt konstigt. Enda problemet nu är att vi är fortfarande studerande. Vi kan inte liksom... Göra någonting. Ja, men inte tillgång till polis. Ja, det kan vi göra, men inte via polisbilar. Vi är civiler nu. Åtminstone i... vad heter det? Undervisning, eller... Ja, under... Studera. Ja. Det är ju inte så en grundutbildning man får ta då, eller vad heter det? Ja... Den håller på med, kan man säga. Håller på? Nej, är inte det bara en grej man tar? Alltså typ svarar man på frågor. Eller vadå? Nej. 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 Man måste, vet man du, måste, det, du man har ju inte det. Man måste ju ställa de där frågorna. Eller, vi blir befrågade av de frågorna. Och sen får vi se
Om man får bli, kommer in som polis, om man ska börja gå den här kursen i så fall. Och ja, när... så ni får, nu, när får ni ta ut polisbilar då? Ja, det vet vi inte än. När vi blir aspiranter. Exakt. Men fråga er chef. Ja, men han är inte... Han är inte inne. Han är inte... Han är inte i stan, han är utomlands. Mm. Vadå, när kommer... När vaknar han då? Det är svårt att säga. Jag tror han skulle ut och studera med polis. Antagligen. Mm. Varför skulle jag... Någon som kommer, jag gillar banan, ja. Fan är det? Vilken fråga. Du Peter. Ja. Gillar du banan eller? Oj helvete. Kniv, det är han som hade kniv, det är han som hade kniv. Ja. Ah, vad allt ska hända oss nu då? Arrestera. Jag har en bil att sälja till dig, en asnig bil. Kom ut. Det står i garaget där borta. Var och där borta? Finns inget garage här? Det finns inget garage här. Nej, vadå? Det finns inget garage. Ingen aning om han har gett bananen. Eller, gör du? Ja, men du ser inget garage, men jag jobbar i poliskåren. Jag ser du garage. Du jobbar på polisen. Ja, vad är det? Var inte du som bara kan se mitt? Nej, det var det inte. Jag vet inte vad du pratar. Vi vill be dig kliva ur bilen nu. Ja, kliva ur bilen nu. Och händerna upp. Händerna uppe. Kliva ur bilen. Lyssna på konstapeln. Jo. Du sparkade sen i mitt fönster förut. Ja, du höll på att knivhugga mig. Du höll på att knivhugga mig. Nej, det var självförsvar. Det var självförsvar. Vad gjorde jag? Du sparkade sen i mitt fönster utan ingen jävla... Ja, men vad fan. Ja, men det var inte själv. Så sa du bara, vem är du? Nej, det gjorde jag inte. Nej. Kommer jag inte ihåg. Inga bevis. Nej. Du vet, min bil kanske är sundrig. Men du är knev... Du är knevhuggen. Ja. Då hörde vi. Knevhuggen och han. Jag sparkade på hans motorcykel så han la av den. Sen drog jag. Nej. Jag stabbade fan inte han. Jo, det är visst. Mm, det är inte ens en Nissan. Vad fan säger du för jävla bil? Det här är en Merca. Och den jag åkte i förut var en Toyota, det var inte en Nissan. Kan inte man inte göra det här för då tar jag en Volkswagen. Bredvid. Det är en fin bil. Mm. Tyvärr är de utdaterade, men ja. Vad gjorde du? Vadå? Du, är det ingenting? Slog du till en fluga? Ja. De jävlarna, de är irriterande. Det kan jag säga. Ja fan, speciellt i den här villan. Allt du bor i den här. Jag vet inte varför direkt, man. Du kommer bara få betala för att du nästan knivhugger mig. Nej, det är ett hot. Oh! Är det ett hot? Ja. Nej, du har inte något bevis mot mig att jag sparkade på det förut. Nej, nej, men det var den här killen som sa att ja, det är han. Då blev jag misstänksam, heter det. Mm. Men jag kan ju inte säga att det var du. Jag har ingen bevis, som sagt. Nej. Då drar vi. Eller jag drar i alla fall. Hej då. Hej då. Vänta. Nej, vad fan. Herregud. Ja, vad ska vi göra? Vi är bara utbildade. Vi är inte så utbildade än. Inte än. Min bil slår jättedåligt, tror jag. Nej, du. Alltså, jag ska döda dig, din jävla horen. Ja. Vem? Ja, självförsvarsvapen. Det är lugnt.
Ja. Vad hände precis? Jag vet inte. Det är alltså misstänkt. En Nissan. Jo. Glömde bilbältet. Nu är någon som kommer bakom igen. Ja, det är han. Ja. Hallå? Sobre. Sven, vad är det för jäkla språk? Platte. Sobre. Bla... Om jag hade haft en tabbe hade jag skjutit ner nu för det där språket. Helvete Sven! Varför sa du det där? Seriöst, B-ord, alltså fy fan. Nej, vi inte. Det där meddelar vi. Nej, för du är min bästis, så tänker jag inte meddela det där till till kollegorna. Nej, det är bra. Nu gäller det att passa sig också. Vad i hela... Helvete. Gratis biltvätt. Tur att ekonomen, eller vad fan heter det, Redline här. Alltså vi är så jävla dåligt på att köra bil alltså. Alltså jag förstår inte. Två krock och bilen ryker redan. Eller är det bara jag som har kört för mycket riktig GTA? Har du skickat något? För något? Eller? Ja, denna dag var rolig. Visst var den. Visst var den. Ja, det är ju så att vi som jobbar inom kommun nu är i myndighet av polismyndigheten. Mm. Tekniskt sett ska kunna stoppa brott på olika situationer. Så till exempel, om det är ett brott uppe i luften, hur fan har vi dem? Jetpack. Polis-jetpack. Vad i helvete är det för idé att skapa en polis-jetpack? Jetpacks-utbildning faktiskt. Det har vi inte. Nej, det har vi inte heller. Jag tänkte fråga om jag kan komma in på SMG-utbildning. Så jag kan ha SMG. Vet du vad den enda utbildningen var? Vad? Taser. vi får använda jag ska, pistolen. Vi ska testa taser med dig nu. Nej. Du får testa på mig också. Vi åker alltså, ner till skjutbanan. Vi är för fan korrupta poliser. Men vi måste ändå testa på villkor och andra. Vi kommer med balans. Som där. Ja. Fan. Underbart.
Hallå? Hallå? Tjena, tjena. Hej. Hej. Hur står det till här då? Nej, det står bra. Är ni jobbar här eller? Ja. Ja, vi... Ni har på er lite fel kläder. Ja, vi är på gång att komma in. Vi har inte haft någon kollega här. Peter? Utbildningskåren. Jaha. Minns du oss? Var det de jag anställde för några dagar sedan? Vänta, har ni inte tagit utbildningen? Nej. Utbildning, vad kan man säga? Vi är ju utbildningen. Grundutbildningen. Jep. Jaha. Men följ mig upp nu, ska vi kunna fixa det. Ja, grymt. Här också. Fan. Ja. Nej, du får inte backsita. Ja, grabbar. Ja, ja. Ja. Vem vill börja? Spelar ingen roll, vem vill du, Peter? Vill du börja? Jo, ja, det kan man. Jag vet ju inte vad vi ska göra nu. Nej, vi ska se om ni är mogna nog att kunna bli aspiranter. Ja. Hur länge har ni tagit den här utbildningen? Ja, en dag. Två dagar, nej en dag. En dag. Ja. Men ni båda kan följa efter mig då. Det har några timmar. Jo. Ja, oh, det är de där stolarna som man inte kan sitta i alltså. Ja, oh, nu går det kanske. Ja. Så, känner ni att ni har lärt er mycket på den här tiden, eller? Jag har grund... sekvenserna. Så jag kan med radio och... biljakt och sånt. Vad tittar i bloppen om ni har varit aktiva? Vad heter ni? Jag heter... Peter och Sven. Är vi. Okay. Jag är Peter. Och jag är Sven. Han är Sven. Jag har skrivit i bloppen vad ni går in i tjänst. Det vet jag inte riktigt. Inte jag heller. Då blir det ju lite svårt för mig att se här vad ni har gjort. Oj. Ska vi gå i tjänst tänkte du eller vad? Vänta, nu kan inte jag... Peter, vi ska gå i tjänst innan. Nej, men det är så... Oj. Ja. Jag höjer den nu då. Ja. Jag vet inte riktigt nu. Det här hoppas jag på att ni inte ljuger nu. För att jag vet inte riktigt, jag ser inte nu om ni har varit aktiva. Ni får börja skriva i blåpan när ni går in i tjänst. Ja. På sätt och vis kan jag se hur mycket ni har jobbat, men nu kan inte jag riktigt se det, men jag bara antar att jag har jobbat, eller ni. Ja, vi har jobbat. Ja, vi har försökt, vi har inte haft aktivt till polis eller polisbil och sånt där, så vi har inte kunnat gjort det största
grejen. Det är väl bara mestadels när någon kollega är med. Exakt. En högre rankad. Vi var ju med en kollega i... Så ja, nu är Peter Olof Bäckneson. Bäckes. Bäckenson. Ja, nu är du aspirant. Grattis. Tackar. Vem är det mer här? Det var Sven heter jag, Sven Nilsson. Jag skulle bara fixa det här i appen också. Alltså, error alltså. Så det är nästa utbildning på, eller nästa steg på utbildningen. Antar jag. Här, stift. Stiftskaftet. Ska vi göra en ny album, en ny duo tillsammans? Stiftskaftet heter det. Så. Ja, det kan vi prata om sen. Hittar du mig i datorn? Så ja. Kan ni följa efter mig? Så. F. Jag kan, ja. Han är också. Peter. Så ja. Ska vi byta kläder då eller? Ja, det, nu får ni välja vad ni vill ha på er. Behöver inte ni på den här västen längre. Men ni kan följa efter mig först, ska jag visa nice. Hur ni tar ut bilar här. Nice, nice. Jag vet inte, jag tar inte ut samma bilar som ni gör. Så att ni är lite... ja, vi, lägger ner. Vi förstår. Ja. Men det är lite svårt att veta. Så att man får chansen att ta ut bilar. Vilket vi ska fixa. Jo. För det står inte riktigt vad de heter. Okay. Jo, men med bilar så pågår ju det riktiga jobbet. Och då är det ju mycket enklare att kunna vara ute på... Ja, så ni får bara... Här, så ska det vara att ni ser vad. Röda pilen. Inte jag ser inga röd bil. Ja, ah, just det, ni måste gå in i känslan om det, förlåt. Ja, oh, just det. Det var ju det jag sa. Herregud. Nu har problem med trappan igen. Ja, sant. Så. Fixat. Så har för mig att man säger att man är i tjänst, när man är i tjänst så säger man det på radio. 2041 är i tjänst, kom. Kan man säga så. Så är vilken Rakel var vi nu? Är vi fortfarande samma? Ja, ni ser nu i blåten. Sen är det frekvens 6. Ja, men det där är löst. Det är löst. Det. Men jag har samma nummer. Så här, 9029 är i tjänst. 9099 är i tjänst. 2041 är uppfattat. Ska vi ta polisvästar när vi är ute? Ja, vi löser det sen. Nu ska vi titta på polisbil. Man får inte stå i vägen när man håller på med det.
Antar jag. Är det så här olika på en knapp? Det blir helt olikt. Engelsk random. Alltså när man klickar på eller när man ska välja polisbil då blir det olika hela tiden. Det är bara en alternativ. Va? Om man uttydligar sig Vänta lite nu, så var det inte för dig, va? Du såg flera stycken eller? Ja, jag såg massa. Du ser bara en. Nej, vänta. För det är så här, och sen desto hög. Ser du bara en? Nej, jag ser mer. Det var, jag tror jag checkade in förr. Så såg jag en bara. Polischefen är ju lite lat. Så han har ju liksom inte riktigt skrivit ner vad de heter. Det är lite svårt att ta ut dem. Och jag tryckte. Man får chansa liksom. Jag tryckte. Nej, men det... Får man säga vad man tryckte på? Ja. Ett. Alltså polisen, ja. Ett. Ja, det är ju det då. Men han ska nog snart skriva in så vad de heter. Okay. Liksom. Ja. Modellen och sånt. Men grabbar, det är bara att gå på patrull nu. Ja. Jo. Ja. Yes. Vi kan ta bilen bakom. Men först ska bara sätta på mig väst. Ni får gärna kolla till lite och se till vilken ni vilar mest liksom och sånt. Desto högre uppsatt ni blir kommer det bli olika bilar och sånt. Ja. Men vi får fixa kläder och sånt först. Ja. Alltså vad är det vad snackar du om alltså? Har ingen aning vad jag pratar om. Vad är det med den här trappan på riktigt alltså? Man fastnar i den, ja. Jag fastnar ju med tårna i den. Fastnar alltid med skjortan i den. Alltså vad är det för kläder vi ska ha alltså? Det är ju ett stort problem. En väst, det är det minsta. Men vad fan? Oh, jävlar. Vill du ha numret? Ja, gärna. Det är jättenära. Det är på... Säg vilken... 29. Ja, men på vilken? På väst. 29, om du vill ha den som jag har. Annars finns det andra. Men jag vet inte om man direkt får ha... Det beror på vilken ranksort man är på i polisyrket. Och det väl funkar. Oj, oj, oj. Snart blir det kafferast. Helvete. Ja, vi ska ut och patrullera. Så den... Jag får kalla mig det. Ja, vi går ut och patrullerar då. Och sen om vi ser så kontaktar vi närmsta tjänst. Yes, vänta lite, jag ska bara... Ska man vara avslappnad? Det är inget stress nu. Nej, men det är liksom... Är ni bra med stress eller? Ja, det är gött. Ja, det, nej, jag är bra på att hantera stressen. Att ni ska bara... ju liksom... ni ska vara bra med stress. Ja. Salut, säger jag bara. Jag vet inte hur man tar upp handen. Yes. Mm. Yes, men vi löser det. Ja, lägg till. Alltså, åh. På riktigt. Ta det lugnt. Sven, ta det lugnt. Ta den här bilen här borta nu. Vi kan få hoppa in i min. Du kör. Ska
ska jag? Ja, du vill veta på sig. Jag fixar ljus och sånt. Det är jag ganska bra på. När det är dags. Du kan väl också, jag kan inte kontakta medan jag pratar. Va? Vänta. Nej, men när jag kör, då kan inte jag kontakta via radion. Som sagt. Eller, kanske. Jag håller ju fingrarna så konstigt. Vänta lite bara. Ja, hur går det här då? Det går väl sådär. Sådär? Ska man det är sådär! Jag, alltså, på riktigt, jag är lite nervös ändå. Jag vet inte hur vi ska kunna Alltså, det var inte det här jag påpekade. Det var typ två utbildningssorter. Ja, att man kunde typ så här höja sig. Men nu är vi poliser tydligen. Vi har fått aspirant i... Ja, det är ju typ... Ja. Jag tror alla som är efter utbildning, grundutbildning. Jag visste inte, de har aldrig nämnt att man skulle vara, säga, i tjänst i blå appen alltså. Nej, nej. Inte en enda gång. Alltså på riktigt alltså. Mm. Det var nytt. Glömde jag ju blåljus nu. Helvetes. Där är en civil så att den kan vi inte ta hand om. Jag vill inte ha blåljus på när jag inte har någonting att göra. Jag känner... Ja. Så. Hej så Mia. Behöver fan äta. Polis åker mot... Det här är vad jag menade, Sven! Vi gör just det, vi brukar göra! Vi är värdelösa. Vi har de gamla generna kvar, alltså, från taxiyrket, alltså. Vi kör på rött. Det är bra. Vad händer? Du behöver lära dig de knapparna. Alltså, vad helvete. Error.se. Error.se. Ja, precis. Måste typ ändra knapparna. Det är så här select grej på menyn. Eller utanför RP då. Ja, det är lugnt.
Jag glömmer bort att släppa på en ibland. Ja, det har jag märkt också. Det brukar väl du också, för jag ser din mun prata utan att du ens pratar. Ja, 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 precis. Jag är törstig. Då blir det en cola, det är gott. Det är bara du och jag inne nu. Han andra drog. Han gav oss polis och nu aspirant. Han gav oss aspirant. Vad i helvete gör vi här? Han gav oss aspirant utan att göra någonting. Det är ju vanliga. Vi får aldrig gratis. Vi har inte ens... Vi får 5000 nu, vi fick 4 förr. Det roliga är att vi bör ha pistol nu, men det har vi inte heller. Vi har bara tasen. Vi skulle ju kunna åka och ta ut en pistol. Ja, vi gör det. Vi åker och tar ut en pistol, om det går. Vi testar. Oh. Om det går, det är såklart det går. Ja, inte här kanske. Det är grönt. Åh, herregud. Det var grönt. Nu kan du köpa rött. Det där var inte meningen, den svänger ju så snabbt. Den driftar ju. Den driftar ju. Jag måste veta vilken kanal på Discord det är då man säger när de är i tjänst. Ja, det är jag. Eller blå. Det kan jag länka sen. När vi är i polisstation så tittar vi. Mm, ja, det låter som en bra idé. Men fan. Helvete. Jag kommer ihåg, det här är inte Peter Olofs röst. Det här är Peter Olofs röst. Nu låste du någonting. Eller så jag låste jag bilen. Alltså, vad är det som händer? Jag kan inte låsa bilen, det är du som äger den. Whoops. Oh, herregud, vilka jävla dumma knappar. Oh my god. Q. Så. Oj. Så ska det vara. Nu åker vi fel och vi driftar mer än vad vi åker. Vi driftar runt. Fan, jag vill ha en snyggare. Den här bilen är inte så snygg i svensk radio. Nej. Man vill ha en sån här Volvo. Du vet vad jag menar. Mm. Volvo 740. Nej, fan. Nej, en sån där Volvo. Du vet, rödlyserna bakom, de går upp till typ taket. Åh. Vi kan ju testa hämta ut en annan. Fel, vänta. Vi kör alltid in och ut på fel. Alltså. Men in då. Bra, nu hittar du fel. Så. Men. Vad i helvete? Vi båda klick. Så den hoppar jag ut. Han lämnar sin bil här alltså. Oops. Min batong. Nej men du behöver inte mer. Du ska låsa den här. Du kan lämna in den där. Lås den här. Lås den. Nu har du fått tillbaka din väst.
Har du inte sparat den? Det där är fakt alltså. Det här kommer att vara ett problem med. Är det säkert att vi blev rankade uppåt? Han tog bort ranken, han såg att jag var för dålig så han tog tillbaka. Nej. Men vi ska inte göra det här, hörru, vi är fel. Är det tekniskt sett så ska vi fixa tillbaka väst. Vilket jävla nummer var det nu då? 29. Alltså vi måste lösa det med honom, han var, kunde ju lösa det alltså, han som vi hade. Alltså den är ju fuckat loss alltså. Ska vi se. Vänta, jag ska testa. Alltså vi har inte blivit rankade alltså. Inte rankade. Uppåt rankade. Nu. Jag tog bort de gamla outfitsarna. Du får delita dem. Ah. Jag tror första västen man har för evigt, det är nog den som man tar bort. Därför jag, när jag, ja, kliver in. Nej, det funkar inte för mig. Är det några enheter kom här? 90-29. Det funkar fortfarande inte. Inte på radion, dumhuvud. Nej, men du kom... Du försvann ju. Du, det funkar inte. Ta bort den från hela outfiten, alltså ta bort den och sen så sätter, ta bort den från västen. 2 sekunder. Byt till den, ja. Och sen när du har tagit bort outfiten, du får vänta. Eller har du, är det det som är problemet? Det hjälper inte. Nu borde det, nu! Det funkar. Så ja. Det är bättre det där. Ja. Jävlar vad snygga vi är, poliser alltså. Helt stört alltså. Det är jättekonstigt, vi är poliser. Tjena Bob. Jag har precis blivit upprankade till aspirant. Det är kul. 99, testar här. Test, kom. Testar också. Test. Jag hör dig klart och tydligt, kortslut. Underbart, kortslut. Gick du off nu eller? Eller den här? Ur... Eller vad gjorde du? Nej, jag är fortfarande aktiv. Ja, bra. Nej, men jag vill testa. Jag ska nog vara Peter Olof, fast lite seriös. Oj, jag hörde ett skjut. Du, vi har fortfarande inte rätt vapen, har vi märkt. Vi måste lösa det, Björn. Peter! Vi får gå ner till källaren, kom. Ja. Holy shit! Det är nog den första.
pistol. Jag har både och. Men du måste ha ammo också. Just. Behöver jag också dock röstning också. Vilken är den då? Den är då. Hur funkar detta då? Jag har ju tagit 3 stycken. 4. Men vad fan? Oj då. 5 då. Hur funkar det nu då? Hur laddar man? Vad händer? Jag har inte en blekaste. Innan vi använder pistol, alltså jag måste höra, vi skulle ha någon utbildning med hur man måste använder. Vi måste ha pistolutbildning. Ja, det är det. Kan vi göra? Men vi kan fortfarande ha, jag vet att man kan fortfarande ha den, men man får inte använda den. Nej. Men använder tasern kan vi använda. Det har vi. Så vi kan testa lite på varandra. Det var fan kul, man skadade sig knappt. Det skadade sig ingenting. Alltså vi måste köpa mat. Alltså varför är hans bil kvar här? Alltså det är sjukt överallt. Jag hörde skottlossning. Jag hör skottlossning ute här, kom. Vad ska jag svara på det? Ska jag ta ut eller? Bra. Bravo. Men för i helvete, vad det nu då? Men akta bilen. Vi pratar både och. Vi lär oss själva alla knapparna, vet ni, i början. Det är så nytt. Bob. Men vi försöker. När andra kommer dock, vi är ju vänner här på spel så. Även i verkligheten. Du vet att du kan köra järnet. Jag vet ju inte vart det är nu. Säkerhetsbälte. Haft på. Det glömde jag inte denna gången. Jag vet inte vad det var, skottlossning. Det är jättesvårt för det är typ bara vi här och ingen var på patrull heller. Vi saknar vi samer, vet du. Vi får väl vara ut och jävla min väst. Vad händer? Jag vet inte vad jag gjorde där. Jag körde bara rakt över något. Jag hörde det. Vi drar till ICA. Ja, jag vill köpa grejer. Det är säkert slut här. Ja. Vi är 2 korrupta poliser alltså. Jag vet inte om man förlorar jobbet om man gör fel. Vi är ju bara 2 stycken som är precis blivit alltså, nytt. Det,
Det jag inte vet är, sa jag fel nu? För jag bara, vi vill ha mer, alltså jag vet inte, jag skulle nog ha sagt vi vill ha mer typ undervisning eller någonting sånt där. Jag vet inte om jag var beredd. Han sa typ, ja men känner ni er beredda för det här? Men, vad ska jag svara på det än? Jag har inte ens fått två lektioner. En gång ute på att larva oss i en flygplats och andra var att vi laggade en bil ute på fucking marken. Och så fick vi en väldigt skum taser-utbildning också. Vänta. Nej, det är ingen åldersgräns på servern, inte som jag vet i alla fall. Vi behöver inte tanka. Man behöver inte whitelist för att komma in. Men man bör prata med ägaren på Discord och andra Discord, deras Discord. Mer vet jag inte, Bob. Äntligen vatten! Jag ska testa en sak. Det funkar inte. Det är en som åker snabbt här, kom. Ut genast, 90... Går du... Alltså vad fan sysslar med mig? Nu är vi fast här också, nice. Hur har vi parkerat? Ja, alldeles strax. Vänta lite. Vänta lite. Ja. Jävla snabb han var. Du, den här bilen verkar vara trimmad också. Du... Jag vet. Ja. Var är vi på väg? Stäng av sirenen. Ja men ja. Och du ryker. Vi åker till Redline och fixar bilen. Helvete. Han försvann bilen. Måste öva. Misslyckad biljakt. Kom.
Han försvann över en bro vid vattnet utanför en pir ute vid... Hur kör du, man? Buchanan way. Ja, nu kan jag prata med dig. Alltså jag skäms som polis. Tänk att hör, de här kommer hör... Fan, fel. Tänk att de kommer höra oss säga så här för sen. Vadå? Tänk att vi kommer vara förvirrade på det här sättet. Mm. Jag kan länka alldeles strax. Vi får ju ändå betalt. Jag kan länka nu. Vänta lite, jag ska gå till Discord med en grej. Nu ska jag länka till dig. Så ska vi se. Ja, tillbaka. Vet du vem? Vi måste lära oss nu. Jag planerar. Vi måste lära oss downtown, Rockwood Hills, de där ställena, du vet vad jag menar. Okej. Det här är downtown. Det är området. Det står ju om man tittar på kartan vad det är för något. Vi får typ memorera och komma ihåg. För jag tror det är enklare att veta vart brottet befinner sig ifall om det kommer. Shout Los Angeles. Ja, men vi får ju lära oss. Vi får ju... Till slut, alltså. Jo. Fast om... Jag tror jag går off nu. Det är väl bättre och lättare om det är någon poliskår inne. Nu är vi själva. Ska du redan gå off? Ha lite kul nu. Jo, det är kul, men det är liksom... Kontrollen av grejer. När jag klickar på ett... Okej, utanför roleplay. Ja. När jag klickar på ett, då så får jag upp batongen och skit. Alltså det klickar receive-batong. Är det samma för dig också? Ja, men det är ju ettan och tvåan, trean och fyran är ju liksom de första knapparna där i inventoriet. Ja. Men i polisbilen så trycker man på Q för att starta alla lamporna. Trycker man på L så är det halvlampor. Och trycker man på Q och trycker på 1 så sitter man på ljudet. Om du håller in E under tiden ljudet är på så blir det extra ljud i tanken. Har inte man typ en sån här megafon när man ska skrika stanna bilen nu? Det borde finnas. Jag kommer inte ihåg. Vi får fråga dem sen. Ja, eller så pratar man rakt igenom som vanligt som vi gör nu. Man kommer inte kunna höra. Jo, man måste vara nära det. Jag tror det är som är buggen i spelet. Vi får, även om vi är aspiranter nu får vi följa med mer och titta hur de andra gör. Jo. Det är... Då lär vi oss mer ju. Samuel är väldigt duktig. Samuel är fett schysst. Mm. Han är rolig också. Han måste vi hänga på liksom. Ja. När han kommer in. Men jag tycker... Är det någon mer att söka igenom? Ja, jag kollar kartan. Jag kollar kartan. Ja, då gör jag också det. Det heter Winewood. Det området vi är nu.
Men det är inte så svårt att veta. Men Winewood... De här uppe vet jag. För de jag har ju spelat GTA länge. Ja, jo. Downtown. South Los Santos. Mm. Downtown, det är där vid torget och grejer. Mm, om du går ner till torget, då står det Downtown. Oj, vänta lite, det fick jag. Little Zulu. Seoul. Det står inte där, där nere, så du sa. Eller är jag blind? Jag vet inte. Vi ska fortsätta patrullera. Jag måste äta först. Jag patrullerar i 10 minuter till alltså. Sen behöver jag gå off. Du skulle väl också... Nej, just det. Du hade ju inte den där. Hallå. Nu pratar med en NPC alltså. 90-99, kom. Är det några enheter aktiva nu? Kom. Förutom Sven Nilsson, kom. Jag är aktiv i alla fall. 90-99 anropar Sven Nilsson. Sluta säga att du är aktiv, för det var inte det jag menade. Fan, Sven. Nu vet jag alla för knapparna. Två sekunder. Ja. Vad ska vi göra då? Ska vi sätta in bilen eller? Jag ska äta först en lunch. Okay. Patrullera i några minuter till kanske. Wait. 5 minuter sen. Skulle inte du, vi ska checka hur blå appen ligger till. Ja. Om vi ska gå ur tjänst menar jag. Jag vet inte om de skriver att jag går ur tjänst. Ingen aning. Nej, det heter ur i tjänst, men dörr. Ja, ah, jo. Men det kan vi skriva in när vi går ut. Nej, vi skriver in när det andra riktiga är inne. Tycker jag, det är bara test idag, liksom, känner jag. Eller hur? Ja, men det är ju liksom, det är väl bättre om jag skriver går ur i tjänst nu, så kanske någon annan kommer in.
det är tekniskt sett på det sättet också man kan tänka lite djupare. Jo, man kollar ju på andra de andra skrivit, sen gör man likadant. Det är det som blå appen är till för. Ja. Jag kommer liksom göra så som de andra. Jag vill ju göra det bästa jag kan nu, så att, för ja. Det känns, de är ju på allvar, de är till och med yngre än oss, alltså IRL. Jo, jo. De är ju på allvar, och yngre är på allvar, då så tar jag det på allvar. jag funderar på... Samuel är ju fan den yngsta. Men han är ju fan trevlig. Han är fan rolig också. Okej. Okay. Du, är bara lägg till mig på Discord. Jävlar, jag hade 50 000, nu har 80 000. Pengarna rullar in som det ska nu. Jag kan skicka en rolig sak till dig, Peter. Du skickar en rolig sak. Ja, vänta lite. Jag skickar en rolig sak till dig. Ja, inte på det viset, men vänta lite. Så. Varför fick jag en cola? Är du duschig? Jag dricker den nu. Ja, gör jag med. Nej, jag funderar på att gå off alltså, på riktigt. Ja, men då går vi med polisbilen in och lämnar av oss. Ja, det är bra idé. Alltså vi åker in och ut på fel alltså. Men det enklaste, det yttersta, eller innersta. Jo, men... Åker ju in fel också här. Ja, nu springer vi in alltså. Fel håll. Så det börjar, man börjar bli helt galen. Går ur tjänst, kom. 90-29 går ut ur tjänst, kom. Det är fett skumt alltså. Måste vi ta ut våra bilar och sen i parkeringshuset, sen är det aff. Vad sa du? Våra bilar i parkeringshuset. Alltså polisens. Nej, men vi kommer ändå spåna in här till senare. Vi kan ha kvar dem, tills, om vi ska vara lediga och vi spelar samtidigt. Okej. Men, eller jag har ju inte min, jag tror inte jag har den här. Eller jag vet inte. Bobby, jo, jag har min, vad heter det? Röda Volkswagen. Ja, Bob, jag skickar men, det till strax. Nej, jag tänker nog gå. Ja, det låter som en bra idé. Gör jag med. Ja. Men ja. Vi hörs. Jag ska skriva ur tjänst här. Ja, du ska också göra. Kopiera och fixa det där som det står där. Ja. Hej då. Hej. Alltså streamen har varit en hektisk och galen stream idag alltså. Helt stört och mycket att göra och tänka. Och ja, Bob, jag ska skicka Discord namn till dig. Till min Discord. Så du kan adda mig så kan bjuda in dig också till spelets Discord. Innan streamen är slut så vänta lite bara med.
hör mig fortfarande bara så ni vet. Tjena Theo. Här är min Discord. Och glöm inte att skriva Sirtel och sen hashtag 4334. När ni lägger till mig så blir det bra. Ska vi se här, ska vi se här. Det var... Så var det här. Och det som var åt det, ska vi se här. Ska vi inte skriva hur det är i? Mm-hmm. Och det är färdigt det. Så. Ja, det var ju inga problem, Bob. Så, men nu är streamen, nu ska jag gå off. Vem vill jag ska hosta? Nu då? Jo, det blir då. Bra idé. Men ni ska ha det så gött nu, så hörs vi. Tack för mig, alltså. Så hörs vi i nästa stream. Hi.